Perfecto. Buenas tardes a todos y a todas de nuevo. Bueno, ahora vamos a presentar el tema que se trata más de lengua materna, español, y cómo funciona ahora mismo en Suecia. Vamos a hablar de aspectos específicos y aspectos también más generales. Bueno, yo, como os comenté antes, yo trabajo como coordinadora de lenguas maternas en Sollefteå y también soy profesora de lengua materna en Sollefteå y de lengua extranjera español. Y también escribo, soy la jefe de redactora de tema modersmål español de Skolverket. Bueno, ahora paso la presentación a Mats. Ja, god eftermiddag. Mitt namn är Mats Wennerholm. Jag arbetar på Skolverket här i Stockholm. Och där arbetar jag i huvudsak med frågor som rör barn och elever med annat modersmål än svenska. Det är modersmål, det är studiehandledning, det är modersmål i förskolan. Det är nationella minoritetsspråk, det är nordiska språk och det är andra språkfrågor. Ja. Okej. Gloria och jag, vi hade tänkt att vi skulle göra en mixad föreställning för er här på eftermiddagen. Men av tekniska skäl, det är olika programvaror och så har vi också bestämt att jag börjar och Gloria fortsätter sen när jag är klar. Och det är också en annan praktisk orsak, nämligen att jag är lite på gång. Jag ska iväg och cykla Vätternrundan, så jag lite så här, vill komma iväg till Motala så snart som möjligt. Men nu har vi en stund på mig här och prata om vad staten gör, vad Skolverket gör kring modersmål just nu. Och jag hoppas att det kan vara av intresse för er som jobbar som modersmålslärare, men även ni som jobbar med moderna språk. För att ni har kollegor säkert och ni har elever framför allt runt omkring er som ska ha nytta av just de här frågorna. Det som är på gång just nu på nationell nivå, det är ju framförallt frågor kring nyanlända elever. Och när det gäller den spansktalande elevgruppen så är inte den särskilt stor bland de nyanlända eleverna. Men lika fullt, regeringen har nyligen lagt fram ett reformpaket. Och det här reformpaketet, det har några olika delar. Och det är någonting som ni kan läsa mer om på tema modersmål. Jag tänkte att jag skulle försöka pusha för den sidan, därför att där försöker vi att lyfta just frågor kring modersmål hela tiden. I alla fall, det viktigaste som det här reformpaketet som regeringen har lagt fram alldeles nyligen innehåller, det är att regeringen vill att en utredare ska arbeta och Skolverket ska arbeta. Utredaren ska undersöka om man kan förlänga undervisningstiden för elever som kommer sent in i den svenska skolan. Man vill undersöka om det är möjligt att förlänga skolplikten till 18 år för de elever som kommer sent in. Man vill undersöka om det går att ge dem mer undervisningstid. Man vill undersöka om det är möjligt att fokusera på de ämnen som man tycker är viktigast. Eller ska en nyanländ elev studera alla ämnen? Det där har man satt en utredare till att undersöka. Man vill också se från regeringens sida, hur fungerar svenska som andra språk? Det här är ingen ny fråga, det har ju undersökts i omgångar i många år. Men nu ska den här utredaren också titta på det. Hur fungerar svenska som andra språk i den svenska skolan som ämne? Så det är det och några andra saker som den här utredaren ska arbeta med. Skolverket har fått flera uppdrag också. Vi ska bland annat ta fram ett material för de som jobbar i förskolan. Vi ska också utvärdera hur det går för de nyanlända eleverna i den svenska skolan.
Vi ska se här om jag kan bara snabbt hoppa över till nätet så att ni kan få en bild av vad ni kan läsa mera. Ni kan till och med se ministrarna. Reformpaket mot segregation i skolan. Man vill att Skolverket när man gör den här redovisningen av eleverna ska särskilja de elever som är nyanlända under de 4 första åren. Och det här säger ministern i sin presentation att det är för att många skolor i landet får väldigt dåliga resultat. Eller det ser ut som skolan gör dåliga resultat. Men då menar han, om man tar emot nyanlända elever och många nyanlända elever på en skola så blir det ganska orättvisa jämförelser så som vi jobbar idag. Det blir också svårt att följa upp hur det går för de nyanlända eleverna. Därför har man nu föreslagit att Skolverket ska, när man redovisar hur studieresultaten går för elever, så ska man särskilja de som är nyanlända under 4 år från de andra eleverna. Men man ska ju också självklart kunna sammanställa uppgifterna. Det var det. Det är en sak som är på gång just nu på nationell nivå. Det här jobbet med att jobba med regeringens nya reformpaket. Ett annat uppdrag som Skolverket har fått under våren 2012, det är att jobba med någonting som vi kallar för handledning för lärande. Lärare, när de går ut från lärarhögskolan, de har ofta en tanke om att nu kan jag det här, nu är jag utbildad, nu ska jag jobba på. Så jobbar man ett par, 3 år, 4 år och sen ändrar man inte särskilt mycket i sin praktik. Man går på konferenser och man åker kanske på kurser, men man ändrar inte särskilt mycket i sitt sätt att arbeta. Det här har forskare som tittar på lärares arbete sett. Och då har man funderat på hur ska vi kompetensutveckla, eller hur ska lärare utveckla sin praktik bättre än att gå på konferenser och kurser. För det verkar inte funka. Och då har man sett att när lärare öppnar dörren för sin kollega och den får komma in och titta på hur man undervisar och man diskuterar sen efter hur den här undervisningen gick och vad man skulle kunna förbättra. Man ordnar olika sätt att samarbeta kring sin undervisning, att kritiskt granska och stötta varandra. Då lyckas man bättre. Det här är inte så lätt att släppa in kollegor i klassrummet, så det kanske man behöver en handledning till att göra. Och där är någonting som vi ska prova nu under 3 år på 10 skolor. Vi ska försöka utveckla det här kollegiala lärandet som det så vackert heter. Alltså, olika sätt för att lärare bättre ska samverka med varandra för att utveckla sitt sätt att undervisa, för att fler elever ska nå målen, för att vi ska öka effekten av den undervisning som finns, förbättra undervisningen. Den här utvecklingsarbetet på de 10 skolorna, det handlar om skolor med särskilt stora utmaningar. Alltså som har väldigt låga kunskapsresultat jämfört med andra skolor. Så att om man lyckas där och förbättra resultaten genom att lärarna förändrar sin praktik därför att de samarbetar, då kanske vi kan sprida det här exemplet runt om på andra skolor. Ursäkta? Ja, de 10 skolorna är utvalda och på Skolverkets hemsida kan du se vilka de är och också mer om vad som ska hända i det där arbetet. Men den viktigaste delen där, det är just att få lärare att börja samarbeta mer än man gör idag. Tema modersmål fortsätter att jobba. Det är ju en mötesplats och informationsplats för modersmålslärare. I Sverige idag finns det ungefär 3000 modersmålslärare. Alla jobbar inte heltid. Ungefär 2200 heltidstjänster är det frågan om. När det gäller spanska så vet vi inte exakt hur många lärare det är. Men jag hörde att ni hade någon här som hade tittat på det. Var det som undervisar i modersmål och i moderna språk? Moderna språk var det, okej. Men det är ju många modersmålslärare som jobbar dubbelt så att säga. Med båda ämnena. Det ni ser på skärmen nu, det är det vi vet av vad huvudmännen berättar för Skolverket om hur många elever som är berättigade till att läsa ämnet modersmål.
Alltså berättigade så att de har grundläggande kunskaper, de vill delta och de anmäler sig till att delta. Och då har vi också en kolumn där man ser hur många som faktiskt är med i verksamheten. Så att om vi tittar här, Stockholm, så ser man att 2434 elever hösten 2011 var rapporterade från alla huvudmän, både fristående och kommunala, där de säger att de här eleverna de är berättigade till att läsa ämnet modersmål på grundskolan från år 1 till 9. Så 2434 elever i Stockholm, i Stockholms stad. Och utav dem så deltog 1568 i undervisningen. Så lite, det är svårt att räkna procent så där direkt, men det är mer än 50% i alla fall. Det är en 60, lite drygt 60%. Och, ja, och den här listan den kommer jag att lämna till Gloria, så den kan hon lägga ut på tema modersmål sen. Och ni kommer säkert att säga att det stämmer inte riktigt med min kommun. Men det som, här finns i alla fall alla kommuner i landet som har både elever som har grundläggande kunskaper, är berättigade till ämnet modersmål, och de som deltar. Och är det så att ni ser att ibland så är det en prick. Om vi tar till exempel en kommun här som ligger i Sörmland som heter Trosa där uppe. Då ser ni att det är en prick och sen är det en nolla efter. Och pricken den betyder att det finns elever i den här kommunen som är berättigade. De är färre än 5. Och det kallas för att man vill inte lägga ut information på nätet som man kan alltså se att det finns en individ eller en familj i en kommun som talar ett visst språk. Så det är därför man inte får ange siffror lägre än 5. Så det kanske finns 3 elever i Trosa, men ingen får modersmålsundervisning där i alla fall. Det kan också finnas kommuner som har färre än 5 barn men som erbjuder undervisning, och det är ju positivt. Det är inget de måste göra, men det är positivt lika fullt. Nu ska vi se. Och det var väldigt vad vi scrollade iväg ner här. Jag vet inte om det tog slut där. Ja, jag fick inte med hela pdf-en tydligen. Så jag kan inte ge er en totalsiffra i landet, utan den får komma när ni tittar på tema modersmål sen. Men jag skulle tro, om jag kommer ihåg, så ligger spansk undervisningen bland de 5 största i landet då, när det gäller ämnet modersmål. Så, tillbaka till vad händer på Skolverket och vad händer nationellt när det gäller just ämnet modersmål och modersmål i förskolan. Så vi klickar på den där historien. Så. Och så hoppar vi ner här. Det här har vi pratat om redan. Nu gick det lite fort. Men bedömningsstöd för ämnet modersmål, det kan ju vara intressant. Det är inte lätt i det nya betygssystemet och med de nya kursplanerna att hamna rätt. Och att göra det likvärdigt från den ena kommunen till den andra. Och Skolverket och regeringen har ju fått kritik för att vi har varit lite snabba med att införa de här nya styrdokumenten. Så det som vi gör nu för att försöka hjälpa er, det är att vi utvecklar ett bedömningsstöd för just ämnet modersmål. Och då tar vi hjälp av modersmålslärare och språkkunniga personer som tillsammans med elever ska kunna ta fram exempel på hur en elev med betyget E eller A uttrycker sig i relation till det som står i kunskapskraven. Om man har en god förmåga, en utvecklad förmåga eller så. Och det här gör vi på 3 språk och de översätts till svenska. Så vi gör dem på en sån här bedömningsstöd på arabiska, ett på finska och ett på somaliska. Men de kommer att vara överföringsbara för alla andra lärare som arbetar med ämnet modersmål. Så ni kan använda den svenska så att säga, utskriften av hur den arabiska läraren eller den finska läraren har tolkat sin bedömning av elevens kunskaper. På Skolverket håller vi också på, där bedömningsstödet ska vara klart till jul ska jag säga, 2012.
klart till jul 2012 ska också allmänna råd för kvalitet i förskolan vara. Och det här är kanske mer intressant än man först tänker. Därför att i den nya skollagen och i läroplanen för förskolan så står det att alla barn ska ha rätt att utveckla både sitt modersmål och svenskan. Det är ett ganska tufft uppdrag till många förskolor att kunna utveckla alla barns modersmål. Hur ska man göra det? Hur ska man tänka? Hur ska man kunna hantera det här uppdraget? Det kommer att diskuteras i de allmänna råden för kvalitet i förskolan. Och det har inte gjorts tidigare. Och vi ser att det sker väldigt, alltså verksamheten ute i landet är väldigt ojämlik eller inte likvärdig som den ska vara för eleverna eller för barnen i förskolan. Så att där kommer vi att ha nytta utav det, hoppas jag. Vi kommer också i det sammanhanget att revidera ett material som vi har som heter just flerspråkighet i förskolan. Så att det kommer både bli information, det kommer bli ett nytt material och det kommer bli allmänna råd. Så du hoppas att det blir större likvärdighet och rättssäkerhet för barnen i förskolan i relation till deras möjligheter att få utveckla sitt modersmål även där. Det pågår också ett arbete med att ta fram en studiehandledning ett stödmaterial kring studiehandledning. Studiehandledning är också en sån där insats som det står i styrdokumenten att eleverna har rätt till. Men hur gör man det här på ett bra sätt? Hur mycket tid sätter man av? Vem kan göra studiehandledning? Hur ska den gå till? Det kommer det här stödmaterialet också att försöka diskutera och ge bra exempel på. Inom ramen för det här uppdraget om handledning för lärande finns det också ett arbete med studiehandledning. Regeringen tror ju väldigt mycket på studiehandledning som ett verktyg för nyanlända elever och elever som har ett annat språk och har svårt att nå målen. Så där sker en del insatser nu. Skolinspektionen kritiserar ofta kommunerna för att de brister i studiehandledning, att de brister i att erbjuda modersmålsundervisning och modersmål i förskolan framförallt. Och Skolinspektionen har under våren skrivit en rapport om modersmål. Men då handlade det framförallt om de nationella minoritetsspråken. Det intressanta är dock att mycket av de strukturer som man kritiserar där, det är också strukturer som man har problem med när det gäller modersmålsundervisning generellt. Så ni märker att på nationell nivå så trycker det på olika sätt för att förbättra och stödja den här verksamheten. Jag ska säga det innan vi tar det där om meriter och poäng. Det var inte mer än bara några dagar sedan så stod det i tidningarna att nu ska även modersmålslärare ha lägg. Har ni sett det? Ja. Och så gick ministern ut och sa någonstans, jag vet inte var riktigt, men det stod i Lärarnas tidning ungefär så här att ja, om man genomför den här reformen, alltså om man kräver lägg för alla modersmålslärare, då kommer vi inte ha någon modersmålsundervisning kvar. Och på sätt och vis så har han rätt, för att ska modersmålslärare idag gå in i det system med de krav som finns i förordningen för lärarlegitimation, då kommer inte många modersmålslärare att kunna få ut en svensk lärarlegitimation. Utan det måste ju ske i samband med en utbildningssatsning i så fall. För att den förordning vi har idag, den kräver i princip en svensk lärarexamen. Man kan givetvis med den tidigare, alltså via Högskoleverket så har man ju tidigare kunnat få bedöma sina pedagogiska akademiska utbildningar från utlandet. Och har man fått ett behörighetsbevis, då har man möjlighet att med hjälp av det få en svensk lärarlegitimation. Men vi har sett att det är nog kanske inte mer än max 4 av 10 modersmålslärare idag som har en möjlighet att komma in i legitimationssystemet. Max 4 av 10 idag. Förmodligen kanske till och med färre idag. Det kan ju vara så att man kan justera förordningen för lärarlegitimation. Men idag är det alldeles för få. Och skulle man då säga att vi inför det här nu och nästa höst så ska alla som sätter betyg i ämnet modersmål ha lärarlegitimation. Ja, men då förstår ni ju själva, då har vi inte den här verksamheten kvar, utan slås ju undan benen för den.
Så snabbt kan man inte agera. Det som hände det var att det var riksdagen som bestämde att man tyckte att alla lärare skulle ha lärarlegitimation. Och det man gör då i riksdagen är att man vänder sig till regeringen och säger att nu tycker vi, det finns en majoritet för det här i den folkvalda församlingen, nu tycker vi att ni ska ändra på det här. Men det är med automatik ingen förändring skedd. Utan det är regeringen som tar hand om frågan, som kommer att bereda den och sen gå tillbaka till riksdagen. Men när det sker, det vet vi inte. Så idag är det ingen förändring. Men det är ändå ett läge som är lite speciellt. Det var en fråga. Ja, det var en fråga angående just lärarutbildningen. Lärarutbildningen i modersmål togs bort. Ja. Finns frågan på tapeten? Ja, alltså den kommer ju väldigt mycket på tapeten om man nu säger att man ska fortsätta driva den här viljan att alla lärare, inklusive modersmålslärare, yrkeslärare, ska ha lärarlegitimation. Då kommer man ju hamna i ett läge där man måste göra en satsning på de pedagoger som finns i verksamheten. Men det finns ingen annan lärarutbildning än den som generellt finns idag med möjlighet att komplettera 30 poäng i ett språk och då kan man vara modersmålslärare i det språket. Nej, alltså, om du går en lärarutbildning och sen kompletterar du med 30 poäng i spanska, då kan du även få legitimation för att undervisa i ämnet modersmål spanska. Men om du redan har svensk lärarexamen, Ja. spanska lärare i moderna språk, behöver du additionellt ha modersmål legitimation? Nej, då har du ju tillräckligt med utbildning även för att få undervisa i ämnet modersmål. Jag jagar på lite grann här för du får hjälpa mig med tiden också, Gloria. Är det 5 kvar? Är det 5 kvar? Okej. Det här med meriter är också ganska intressant och det är ju en blandning nu av moderna språk och modersmål. Alltså en elev i grundskolan har ju rätt att till exempel läsa ämnet modersmål på grundskolan och sen göra prövning i modersmålskursen. Eller förlåt, i moderna språkkursen. Alltså kan läsa ämnet modersmål, göra prövning i moderna språk. Eller tvärtom. Fast det blir ju svårare förstås. För jag menar, om man läser ämnet modersmål så har man ju en ganska avancerad kurs. Vilket betyder att man har ganska stora förutsättningar att kunna göra en prövning i moderna språk. Eleven har rätt att göra det även om den skulle läsa franska som modernt språk på grundskolan. Så bestämmer den sig i 9:an att jag skulle vilja göra prövning också i spanska för modernt språk. Skulle det vara då så att eleven får ett bättre betyg i prövningen på spanska än den kurs den har läst på franskan, då kan den använda det betyget när den söker till gymnasiet som det 17:e betyget. Det här är någonting som jag tror kommer att utvecklas, att fler elever ser den här möjligheten. Och skolan ska erbjuda alla elever som vill göra prövningen möjlighet att göra det. På gymnasieskolan är det faktiskt ändå viktigare, ändå viktigare för eleverna att ta kanske möjligheten att få göra prövning i ämnet moderna språk. Därför att har ett bra betyg därifrån så är det mycket värt när de söker till högskolan. Det är också bra därför att då behöver inte eleverna hoppa av studierna i modersmål. De kan fortsätta sina studier i modersmål och så kan de göra prövning i moderna språk. Men här är det får man se upp lite grann, för det är fortfarande så att på gymnasieskolan måste kursen erbjudas för att eleven ska få göra prövning i den. Men det där finns det kreativa lösningar på, har jag hört runt om i landet. Att man ordnar en kurs på bara några veckor på slutet av 3:an så kan eleven göra prövning där. Men det ska vara, eleven ska, på gymnasieskolan ska ha kursen inlagd i sin individuella studieplan. Och skolan ska vara öppen för att den här kursen finns på något sätt så att eleven kan göra prövning så småningom. Det är lite trixande, men samtidigt så tycker jag att det finns någon sorts rättvisa i det eftersom ämnet modersmål å andra sidan inte ger meritpoäng vid ansökan till högskolan.
även om de studierna är mer avancerade. Men den här gäller redan? Ja, och det här gäller, och jag kan säga att på tema modersmål så finns en särskild artikel om merit och prövning. Ni kan gå dit och då kommer ni bli länkade till Skolverkets information om merit och prövning. Och det här är viktigt för er att känna till, för att förmodligen kommer elever som är rätt så duktiga på att se, aha, det här sättet kan jag förstärka mina möjligheter. Och jag tycker också att det är rätt att man får använda sina kunskaper och får kredit för det. Nu kommer frågan. Ja, använda sina kunskaper och få kredit för det. Tvärtom, ur lärarens synpunkt. Om jag är lärare i moderna språk, kan jag i en särskild prövning pröva modersmålet? Om du är förtrogen med kursplanen för ämnet modersmål. Och, men om inte jag undervisar i det utan bara förtrogen i när vi kommer in så småningom att det ska vara legitimationer så ska man ju vara legitimerad för det ämne som man ska sätta betyg i. Ja, men om även modersmålslärarna inte de heller behöver legitimation, då behöver Okej. Nej, men det är riktigt. En fråga till. Sen så tror jag att jag börjar att... Ja. Du sa att vecka introduceras lärarlegitimation, men jag uppfattade att det är redan klubbat att vi ska ha den. Innan det var möjligt att få, som du vet, att lärarlegitimation om man hade svensk lärarexamen eller motsvarande svensk lärarexamen. Men för 2 veckor sedan klubbades att de inte kan skickas upp. Så innebär att det är en utmaning för Skolverket och universitetet. Men det är inte att det ska provas utan att det ska också genomföras. Och jag tror att det är mycket bra för undervisningen. Det ska höja kvalitet och ge likvärdighet. Det är min åsikt. Ja, jag tror också, precis som du säger, att det är positivt i en förlängning. Men jag tror inte att det är positivt att göra det på en enda gång. Men det som gäller, riksdagen har tagit ett beslut. Men det är inte riksdagen som ensam kan ändra det här. Utan det är regeringen som måste göra ett förarbete och komma tillbaka till riksdagen med en lagändring. Då måste riksdagen också rösta på det. Men det som har hänt nu, det är att riksdagen har alltså lämnat någonting som kallas för ett tillkännagivande till regeringen. Och nu ska regeringen hantera det tillkännagivandet. Alltså man har fått en ganska tydlig signal, det här vill vi. Det finns majoritet i riksdagen. Men det är fortfarande en fråga som ligger på departementet, så ingen reell förändring har skett ännu. Det finns många tillkännagivanden faktiskt som ligger hos regeringen som riksdagen har lämnat, som man drar lite grann på, som man liksom inte... Så vi får se vad som händer med det här. Nu har jag gett er en snabb överblick av det nationella läget. Och jag tror du kommer att prata om det också, men framförallt om mer down to earth. Ja, det heter inte på spanska, det heter något annat. Con los pies en el suelo. Okej. Muy bien, gracias. Gracias, Mats. Jag rycker ur den där. Sí. Muy bien, y ahora vamos a continuar con la otra parte, con la quizá más específica. Bien, bueno, yo he hecho aquí una serie de anotaciones y reflexiones. Lo he puesto en sueco, pero yo voy a hablar en español. Lo hice porque estábamos trabajando conjuntamente y así podía saber de qué trataba todo. Son sacadas de algunos trabajos hechos en la universidad o estudios o investigaciones, y dejo aquí las citas para que veáis que no me lo invento yo, sino que es algo que estudios que han realizado otras personas lo han expuesto. ¿Cuándo se usa el español? Nuestros alumnos, los alumnos que nosotros tenemos, ¿cuándo utilizan el español? Lo utilizan en el día a día, lo utilizan con sus familias fundamentalmente, con sus amigos, si tienen alguna red social que habla también español.
Y hay también otra cosa, y es que a veces se usa la lengua más o menos. También depende de la identidad que tenga el alumno con esa lengua. ¿Y por qué depende esto? Pues depende de esa red social que hablábamos, de la edad a la cual llegaron cuando llegaron a Suecia. Hay algunos que ya nacieron acá, que sus padres vinieron y bueno, son suecos, vamos a decirlo así. ¿Y cuánto tiempo han vivido también en Suecia? Puede ser que han venido, vivieron allá en Chile o en Colombia o en España, llegaron a Suecia y han estado pues una cantidad de años viviendo en Suecia. Y esto también hace ciertos cambios, provoca ciertos cambios en el desarrollo lingüístico. Lo anterior lo saqué de Díaz, que es un trabajo que luego lo vais a ver también en las fuentes. Y luego también vi interesante un trabajo que realizó María Denise Esquivel, que es una de las participantes, no la veo ahora aquí, y hablaba de la identidad. La identidad es algo verdaderamente importante, tanto para los que vinieron de otros países y ya tenían su formación o habían empezado la escuela ya y llegaron a Suecia, como para los que han nacido acá y reciben ese input en casa. Hay cambios de comportamiento, como lo pone ahí Esquivel, de pensamiento y también del lenguaje. Y también esto influye en la actitud del hablante, para que elija si quiero hablar sueco o quiero hablar español o mezclo los dos. Y eso lo sabéis vosotros que tenéis alumnos. Luego también se habla de la estandarización y ella lo comenta refiriéndose a que hizo un estudio vamos a decir, individuos de habla hispana, tanto jóvenes como niños, que llevaban más de 12 años aquí en Suecia. Entonces se vio un cambio en su idioma, ¿no? Los cambios idiomáticos eran verdaderamente increíbles. Utilizaban formas suecas en el español, o al revés también, al revés. Y esto es lo que se llama estandarización. Ahora mismo está en una fase, según Esquivel, que ese proceso es un proceso, no está completo, es algo que tardará varios años y esto lo vamos a ver también en nuestros alumnos. Por eso tampoco podemos tener una clase igual para todos. Tenemos alumnos que a lo mejor están en cuarto, en quinto, en sexto, pero tienen diferentes niveles y diferentes actitudes respecto al aprendizaje. Los alumnos tienen bajo interés, no todos, pero hay algunos que tienen muy bajo interés y esto se da por varias causas. Quizá no tienen mucho contacto con la lengua y probablemente sea la familia, ¿no? Que no ayuda, y esto es algo muy importante. Las familias deben colaborar, ya que tenemos solamente 1 hora a la semana. En algunas comunidades media hora y en otras 40 minutos, o sea que es todo también muy irregular y no es igualitario para todos, a pesar de que así lo dice la ley, ¿no? También hay muchos que tienen la mentalidad, quizá influido por la casa o por los compañeros o por el entorno, hay que aprender sueco, y dejan de lado el español, ¿no? Y también la cultura, no solamente la lengua, las tradiciones y las maneras de pensar. A veces algunos las conjuntan, pero en muchos casos se apartan de ellas, ¿no? No quieren saber nada de ello. Y otra cosa es que también existen actitudes negativas respecto a la enseñanza de español lengua materna, porque hay padres que están obligando a sus hijos a que lo estudien, y a lo mejor no es la mejor manera de hacerles entrar en ello, sino que primero habla con ellos en español, dales un buen estímulo en casa. Pero esto tiene que empezar desde que son pequeños, no se puede hacer demasiado tarde, aunque siempre vuelven las tendencias de querer redescubrir su pasado o sus orígenes, siempre vuelven. Esto lo dice Alme Fors, ahí tenéis la cita. Investigaciones suecas han mostrado también que alumnos que estudian la lengua materna, en general, tienen mejores notas en sueco, porque comprenden mejor su lengua y pueden también aprender mejor el sueco. Tienen una buena base en todos los sentidos de su lengua materna.
Y luego, además, se ve que la maneja mejor el sueco incluso que los mismos suecos. Cuando escriben, por ejemplo, en sus producciones escritas se nota bastante. Y los alumnos que no van a clase de lengua materna, si existe una buena organización en ese municipio de lengua materna, se nota la diferencia también en las notas y en el progreso lingüístico, tanto del sueco como de la lengua materna, de español. Estos alumnos que van a clase tienen más seguridad, se sienten más seguros en su situación escolar y bueno, pues en el apoyo. Y también pueden entender y pueden asimilar conceptos abstractos mucho mejor que los que no lo hacen, porque se discuten esas cosas en las clases y también se pueden hablar en casa. Aquí tenéis la cita también de Hiltestami y Tuomela. Una cosa muy importante es, tenemos alumnos tan variopintos y de diferentes orígenes y de situaciones y la sociedad nos lo ha puesto así, no podemos cambiarlo. Es muy difícil tener un material, no tenemos un material concreto. Además, podemos encontrarnos en una semana en 15 escuelas, que conozco yo que hay alguno aquí que lo hace, en más de 15 escuelas en un grupo que a lo mejor tiene diferentes niveles. Entonces hay que estar todo el tiempo adaptando nuestra planificación a lo que necesita ese alumno. A veces los profesores utilizan libros que provienen de los países de donde ellos son, de Venezuela, de España, de México, de Chile, y quizá, bueno, puede estar bien en alguna parte, pero quizá no es eso lo que le debemos ofrecer a nuestros alumnos, o se debe quizá discutir. A ver, ¿esto es lo que realmente necesitan? Es un material que no está adaptado para alumnos que están aprendiendo o desarrollando el español en un medio bilingüe o plurilingüe. Es totalmente diferente si tenemos en cuenta los planes de estudio que nos dicen que tenemos que hacer el contraste con las dos culturas. Y esto no se ofrece en los libros que vienen de los otros países. Entonces, ¿qué hacemos? Pues combinamos nuestro propio material con algunos libros. Hay algunos pues, que hacen sus planificaciones, otros que las hacen conjuntas, como hablaba también Mats en su momento, pero estamos bastante lejos de poder hacerlo todos igual. Según May Beyer, que es una persona que estuvo bastante trabajando con Schulberger respecto a temas de lengua materna, existe un riesgo cuando se utiliza un material tan variopinto y tan poco igual en todos los municipios en Suecia, de que los alumnos aprendan cosas que no tengan ninguna conexión. No existe conexión. Y ahí quiero enlazar con algo que ha dicho Mats sobre Studiehandledning. Hoy día hemos discutido, yo estoy también en una red de coordinadores de lengua materna y de sueco como segunda lengua, y hemos hablado mucho de la posibilidad de utilizar temas que se están trabajando, y eso es lo que quizás se debería hacer, temas que se están trabajando en las otras asignaturas, aplicarlos en la lengua materna. Porque así van a ver nuestros alumnos una transferencia, van a ver algo que se asemeja un poco a lo que están aprendiendo y van a poder ver qué nivel, por ejemplo, vamos a decir un ejemplo así muy cortito, que lo he hecho yo con mis alumnos del ciclo medio. El ciclo del agua, o todo lo que tiene que ver en torno al agua, eso lo están dando en sueco, pero yo se lo doy en español y entonces toda todos los conceptos, las palabras, las ideas abstractas sobre el tema, las aprenden en español también, porque esas palabras las desconocían completamente. Bien, y esta es la página, pasamos ahora aquí a la página, que es una parte de esa Undervisning Material. Yo está ahora mismo en construcción porque estoy intentando hacer algunos cambios. Bueno, aquí tenemos la página de tema Modersmålet español. Quiero meter información para las escuelas, para las guarderías y para preescolar.
para que puedan ayudar a los alumnos a desarrollar la lengua materna, español. Y hay muchísimo material en Schoolwerket y eso lo voy a intentar introducir ahí. También estará para los demás niveles. Ahí tenéis los periodos de nivel y para secundaria, por supuesto. Como veis, esto vamos a hacer un ejemplo, está en construcción, o sea, no está, hay cosas que tengo que cambiar, no lo tengo, y cosas de la forma también de la página, que no ha funcionado muy bien. Pero aquí tenéis, por ejemplo, para crear cuentos interactivos, trabajar la lectoescritura, también meto temas culturales, como juegos tradicionales, y algunas páginas en las que incluso los padres pueden intervenir y trabajar con sus hijos. A ver. Bueno, hablábamos de la formación. ¿Hay realmente cursos para profesores de lengua materna español o en general de lengua materna para que podamos tener una legitimación o una idoneidad para enseñar? La verdad que no. Y me alegro que más haya tomado el tema porque hay muchísimos cursos, pero ninguno está de acuerdo. Cada uno tiene una forma, un planteamiento, una cantidad de puntos. Y luego también está el problema de los profesores que quieren acceder a esos cursos, pues tienen que tener un nivel académico tanto de sueco o de nivel académico inicial para poder entrar en la universidad. Este es un problema que no se sabe cómo se va a solucionar, pero sí que hay cursos. Hay cursos que, por iniciativa de algunas regiones suecas, a través de ayuda también de la Comunidad Europea, se ha podido realizar. Ahora mismo hay en Blekinge Tekniska Högskolan, se está haciendo uno que se llama Pedagogisk Digital Competence y se trabaja mucho la enseñanza a distancia porque eso es lo que también pasa. No se encuentran profesores de español, lengua materna estoy hablando, también está el otro tema, pero lengua materna, y entonces se hace lo que llaman los suecos samverkan entre diferentes comunidades, municipios o diferentes regiones. Y un profesor puede estar enseñando a distancia a uno de Arjeplog, a alumnos de Arjeplog, por ejemplo. También hay otra cosa y es que el cambio que se ha hecho en las universidades para los que van a ser profesores, se han hecho algunos cambios y se estaba pensando también que los profesores que van a acceder a esos cursos para ser profesores luego, bueno, los futuros profesores que van a estudiar para luego enseñar en las escuelas, puedan tener la posibilidad de trabajar también con lengua materna, porque esa es su lengua materna, o sea, que esté incluido dentro de los estudios la posibilidad para ayudar a esos alumnos, por ejemplo, en Studiehandledning, lo que se llama apoyo al estudio, y también para ayudarles, para enseñarles la lengua materna. Esto también se está observando, pero no es muy igualitario, está todavía un poquito en tinieblas. ¿Cuál es el papel del profesor? Y eso es uno de nuestros objetivos también que estaban planteados en nuestro encuentro. Bueno, aquí nos comenta Blingelson, Land, Soderholm y también Teresa Herrera, porque es la que coordina esta información, que la he sacado, ya lo veréis en las fuentes. Bueno, un profesor de lengua materna tiene muchísimas labores y, entre otras, aparte de ser intérprete, traductor, va a ser el que va a intentar transmitir la cultura a esos alumnos que quieren continuar o que en su momento pues, están asistiendo a las clases de lengua materna español. Pero hay también una parte que no se ve y otra parte que se ve de ese papel que tiene el profesor de lengua materna. Por ejemplo, su manera de entender el conocimiento, también el saber qué normas rigen en la escuela y valores, las normas y los valores. Y esto es algo que a veces se encuentran solos. Hablábamos del profesor de lengua extranjera solitario, pues también existe en lengua materna, perdón. También que tengan conocimientos de los documentos que existen actualmente, de los planes de estudio y también de cómo es el planteamiento para el preescolar y, bueno, primaria y secundaria.
cómo funcionan también los equipos de trabajo en las escuelas, los equipos de trabajo que cada escuela los organiza a su manera, y el poder estar integrados, y eso no se ve mucho tampoco. Y luego conocer también, tener contactos con las familias y conocer la problemática de esos alumnos. Cada uno tiene su problemática. Algunos vienen de Colombia, otros vienen de Chile, otros vienen de España. Las situaciones son completamente diferentes y esto puede influir también en la aplicación de la enseñanza de la lengua materna y también en la recepción que van a tener esos alumnos. ¿Qué factores? Ya estoy acabando. Ya sabéis, es una asignatura completamente libre de elegir, no es obligatoria. En otras circunstancias que hablábamos era la lengua extranjera, que tampoco se decía era obligatoria, pero aquí es un factor de tipo legal también, es diferente. Hay nuevos planes de estudio y un planteamiento también diferente en cuanto a las notas y la evaluación. También cómo se organiza en cada municipio la lengua materna no es igual para todos. Entonces las condiciones de trabajo son diferentes y no es igualitario. No es igualitario. La formación de los profesores y también su experiencia pedagógica es muy variada, eso lo conocemos. También lo que hemos hablado de los alumnos tienen diferentes niveles y diferentes intereses. El material y los recursos que tenemos en las escuelas. Hay algunas escuelas que tienen, es fantástico, tienen, ¿cómo se llaman? Los iPads esos, tienen también ordenador personal, cada alumno. Hay escuelas que no tienen nada de eso, en absoluto. Y es muy difícil porque no hay dinero. El apoyo que puedan tener de las familias también es muy importante. Y luego también algo que yo, como coordinadora de lenguas maternas, me he dado cuenta, y esto tiene que ver también con la igualdad, ¿no? O lo que aquí se llama jämlikhet, que se puede entender de muchas maneras. Yo lo entiendo también de esta manera, hablando de mångfald o de la multiculturalidad. Y es la comprensión que pueda tener también el personal de las escuelas que trabaja con nosotros y entender la problemática de estos alumnos y también la de estos profesores y cómo tienen que trabajar y en qué condiciones. ¿Cómo es el futuro de lengua materna? Y en este caso vamos a hablar de español. Bueno, hemos hablado del estudio handlearning, de la ayuda de apoyo al estudio. Es una cosa que debe desarrollarse mucho más. Tenemos material que aparece en la web de tema Modesmol y otro material que nosotros también podemos encontrar y que puede ayudarnos también a apoyar a nuestros alumnos en combinación con los profesores de la materia. Y esto debe ser un trabajo conjunto, no separado. No dejamos este alumno ahí que no sabe matemáticas, sino que debe ser totalmente coordinado. Y esto es algo que también depende de los directores. El desarrollo también de la lengua materna en las escuelas, en preescolar, y el dar la posibilidad al personal de que tengan un material. Esto se debe organizar mejor en los municipios, porque ahora mismo muchos preguntan ¿dónde saco? ¿Cómo voy a ayudar? Este alumno tiene español, pero yo no sé nada. Y a veces no existe un profesor que pueda asistir allí para hacer entrenamiento de la lengua. También tiene que mejorar el tema de la formación de profesores, que se acabó y tampoco está muy claro cómo va a seguir adelante. La enseñanza a distancia, que ya lo hemos comentado. El material pedagógico, seguiremos trabajando solos. Y bueno, quizá ustedes saben más cosas o tienen más ideas, por eso pongo ¿qué más? ¿Sí? ¿Puedo preguntar una cosa? Me llamo Cristina Westerberg y vengo de Spansklärarföreningen. Todo esto me parece absolutamente fantástico. Por supuesto que debe haber una lengua materna, es esencial por todo lo que has dicho. Pero el horario. Sí, bueno, ese es otro de los temas, pero eso es cómo se organiza en cada comunidad.
Ahora mismo es 1 hora y es a última hora de cuando ha acabado ya la escuela. Es después de la escuela. Esto ocurre mucho y más a menudo en el estadio superior, en el ciclo superior, pero es más fácil de organizar en el ciclo medio o en el ciclo, en el Lågstadiet. Tenemos muchas facilidades porque ahí pueden cambiar los horarios y jugar con ellos, pero no en el ciclo superior. Y eso es un gran problema porque muchos alumnos prefieren irse a casa que quedarse 1 hora más. Y además puede ser entre las 4 y las 5 de la tarde y eso no es buena hora. Una pregunta y una propuesta. ¿Sí? ¿Se ha hecho alguna vez algún tipo de información, como la que tú has hecho ahora, para profesores que no sean de lenguas maternas? Mira, Evidentemente los que no lo son no conocen nada de lo que están diciendo. Entonces nunca se van a poder implicar porque lo ignoran. esto es algo que depende de nosotros, de los coordinadores de lengua materna y también de cómo en los municipios se organiza. La pregunta es si se ha hecho alguna vez, que yo no lo sé, y en caso de que no se haya hecho la propuesta por organizar un tipo de encuentro parecido sobre lengua materna destinado no a profesores de lengua materna, sino a los otros. Fernando, eso que tú dices me parece importantísimo, pero también se puede hacer a escala local. Por supuesto. Que yo, por ejemplo, ahora ya lo he preparado para el próximo otoño, cuando empecemos, el primer o el segundo día, van a venir todos los profesores que tenemos, que no son muchos, los profesores de lengua materna, y vamos a informar sobre qué es lengua materna, cómo se organiza en Solefteo, qué es Estudio Handlearning, porque hay mucho poco conocimiento de este tipo de temas. Y chocamos a veces con personas que dicen, o con compañeros, colegas, que no saben cómo funciona Estudio Handlearning y me dicen a mí que yo soy la que debo decir si ese alumno o no debe tenerlo, ¿no? Es el director. O sea, hay mucho desconocimiento respecto al tema y por eso hay que informar. Y una de esas cosas que voy a hacer es ahora en el otoño informar a toda a lo que es por lo menos Solefteo. Yo no sé si han cambiado, porque no he leído los últimos cambios que Bien. hay, pero para mí son dos cosas diferentes. Enseñar Montesmol es ayudar al alumno a aprender en el idioma natal, su idioma. Handlearning es ayudarlo a través de su idioma natal a mejorar su Para idioma. mejorar, sí. Pero para mí, desde mi punto de vista, no deberían ser cosas que estén conjuntas, sino que cosas separadas. Porque el handlearning, como tú dices, Sí. es responsabilidad de los directores. Pero el que aprendan su idioma materno al que tienen derecho, desde mi punto de vista, es responsabilidad de los padres de exigirlos y de la columna de darlo. Cuando yo me he referido a eso de introducir temas que se trabajan en la escuela, es más aplicándolo a los planes de estudio. Y así trabajan la lengua, trabajan un montón de cosas, no solamente incluso la pronunciación, pero no con la idea de que sea un Estudio Handlearning, nunca. Justo, porque entonces en muchas comunas, yo tengo experiencia, Sí. por ejemplo, en la comuna de Kalmar, que el handler, o sea, el Modersmål lärare que hace el estudio handlearning, realmente es un asistente del alumno. Entonces, para yo hacerlo de las tareas, porque no entiendo mucho. Sí, exacto. Entonces, para mí tiene que ser como Sí, son dos cosas diferentes, pero tú puedes aplicar temas de los planes de curso normales de la escuela sueca en las otras asignaturas, aplicarlos para enseñar luego Modersmål. Exacto, ese es otro problema. ¿Sí? Me parece que... Y luego Juanma. Si bien en la ley está establecido que es un derecho para los chicos que tengan la lengua materna y se dice que tienen el derecho a desarrollarse en las dos modas. Exacto. Ok, sin embargo, como tú has dicho ya en varias ocasiones diferentes cosas, cada comuna decide cómo trabaja el tema de la lengua materna. Sí. O sea, que no está, o sea, si bien está la ley que dice que hay un derecho, pero no hay nada reglado sobre eso. Ahí vamos. Y entonces cada comuna decide cuánto tiempo da. Yo tengo alumnos que cada alumno tiene apenas 5 minutos o menos. Entonces, ¿cómo puede ser? Bueno, ese es lo que llamaban antes el espacio libre. Ese es el espacio libre para nosotros. Lo que hay una investigadora sueca que ha escrito mucho sobre lengua en general,
Sí, y también Ulrika Thornberg, y habla de Mellanrummet. Hay como un espacio intermedio ahí que es libre para todos, y ahí se juega mucho. Y es la libertad que nos da la escuela sueca para que interpretemos y trabajemos la ley o los planes de curso, y luego cada uno lo hace a su manera. Pero darle 5 minutos es como decir, Sí. es que no estamos Exacto. Es como para decir, no estamos entendiendo la ley, pero Exacto. ahí se va. Me vais a perdonar, pero creo que ya estamos un poquito sobre... Bueno, luego a lo mejor tenía Juanma la última pregunta. Sí, Juanma, dejamos a Juanma. No sé si hay alguien más que tenga una pregunta muy candente. Juanma, por favor. Bueno, una pregunta, dos cositas. Sí. Me llamó la atención lo que comentó Max sobre la formación del profesorado, que es posible estudiar español dentro de los programas de la Universidad Sueca, 30 créditos y obtener esas competencias. Para poder enseñar. Yo me pregunto si eso es real, porque como formadores de profesores y conociendo cómo funcionan todos los programas de ese primer nivel de español, que son 30 créditos, está orientado principalmente a la competencia comunicativa de los estudiantes, ¿hasta qué punto esos 30 créditos españoles afectan? Si no es así, No. sabemos que no es así. No. No lo entiendo. Yo tampoco. Y por eso yo he dejado la pregunta abierta ahí, ¿no? Yo lo he comentado antes con Mats, ese tema de la formación de profesores, que es algo que deben trabajar, y además que sea igualitario para que haya unos cursos que sean más o menos iguales para todos, porque cada universidad hace lo que cree conveniente, y algunos hacen unos cursos muy buenos, otros menos, unos de menos puntos, otros de más puntos. Es todo totalmente no uniforme. Otra cosa que no he entendido es el tema de Merit Point. Sabemos que los estudiantes que vienen de Grund School, aunque tengan español como lengua materna, eligen estratégicamente Moderna School para obtener Merit Point. Sí. Y bueno, es una elección. Bueno, pero para poder entrar al gimnasietas o a la secundaria, tendrían que haber hecho una prueba de primaria, de Grundschule, y haber terminado el 9º de lengua materna para poder entrar luego, o de lengua moderna, para poder hacer el otro. Si no, no van a poder, porque tiene que tener primero la base. Bueno, lo que se llama haber podido aprobar lengua moderna con los planes de lengua moderna. Vale. Bueno, podríais seguir y podríamos seguir toda la tarde, pero ya la gente se va yendo. Bueno, muchísimas gracias. Y darme Gracias. un minuto solo, por favor, antes de iros, un minuto. En principio nos citamos mañana, todo esto empieza a las 9:30, pero a las 9 vamos a tener un café y tal como hoy, por si queréis desayunar un poquito. Otra cosa es que